Hej! Du! Varje dag gör vi av med cirka 160 liter vatten per person. Det går åt till massor av saker. Allt från vattenspridare till långa duschar. Och när vi åker på semester använder vi sjukt mycket mer vatten. Då blir det verkligen unna sig time. Då vill vi lyxa med nya handdukar varje dag och bada i pool. Samtidigt vill vi besöka resmålen då solen gassar som mest och det regnar som minst. Av allt vatten på planeten är det dessutom bara 3% som är drickbart färskvatten. Borde vi inte vara mer rädda om det lilla vatten vi har? Visste du till exempel att turister i Granada använder 7 gånger så mycket vatten som lokalbefolkningen? På Zanzibar 15 gånger så mycket och på Bali går hela 65% av vattenresurserna åt till turister. Vattenbristen på resmålen drabbar framförallt lokalbefolkningen. När det är ont om vatten stiger priset och tillgången till vatten, som egentligen är en mänsklig rättighet, börjar istället handla om vem som kan betala eller inte. Idag saknar 700 miljoner människor rent vatten och varje dag blir människor sjuka och dör till följd av det. Det är nästan lika många människor som i hela Europa. På samma gång växer turismen så det knakar och även om den för mycket gott med sig så är en baksida att turisterna förvärrar vattenbristen. Men vadå, borde inte ländernas regeringar se till att alla har vatten? Ska man inte få åka till Thailand längre när den ändå sopsorterar vareviga dag? Det är dags att vi börjar unna oss med förstånd. Även fast andra aktörer såklart har ett ansvar så finns det massa saker du kan göra för att spara vatten på semestern. Här är några tips att börja med. Det enklaste sättet att minska på vattenslöseriet är att tänka på vad vi äter. Matproduktionen slukar mängder med vatten och vissa alternativ är smartare än andra. Så ta mindre portioner flera gånger istället för att slänga. Och välj mer grönt. Boka ett hotell med måttfull pool eller ingen alls. Passa på att bada i havet. Be hotellet du bor på att inte byta dina lakan och handdukar varje dag. Och ta en lite kortare dusch. Vi vet att det här kan kännas som struntsaker ibland. Men många bäckar små gör en stor å. Vi vill ju inte kapsejsa hela världen bara för att vi ska åka på semester, eller hur? Så om det är något du borde packa med dig på resan så är det dessa tips. Simma lugnt och glöm inte att varje droppe räknas.